Staffanstorp kommun med Christian Sonesson från Moderaterna i spetsen har vägrat att ta emot 4 stycken kvotflyktingar. Detta har gjort att flera stora politiker har gått i taket. Bland annat Anders Ygeman och Annie Lööf som säger att det är skamligt. Vi har med oss Christian Sonesson på länk här och för att prata om det här och reda ut det. Välkommen till Riks. Ja, Christian Sonesson, du har ju vägrat att ta emot kvotflyktingar till din kommun, Staffanstorp. Och det här har ju blivit en stor grej. Anders Ygeman kallar det för en politisk teater. Vad säger du om det här? Ja, jag tycker det är beklagligt att en minister tar till den typen av epitet istället för att lösa sakfrågan. Det är ju inte bara Staffanstorps kommun som har mycket problem med flyktingmottagande, utan det finns ett grundproblem, och grundproblemet är att vi har för stora flyktingvolymer. Därtill så är det ju ett krig som rasar i Europa med miljontals ukrainska flyktingar som vi nu också måste ta hand om. Och då har ju vi sagt att med den situationen som råder i Europa så måste vi prioritera den akuta situationen och inte den planerade flyktingmottagningen i form av kvotflyktingar. Så Anders Ygeman borde naturligtvis ta tag i den grundproblematiken istället för att springa och komma med den typen av uttalanden. Mm. Och Anders Ygeman säger samtidigt efter det här att de får väl öppna en flyktingförläggning i Staffanstorp om ni vägrar att ta emot de här kvotflyktiga asylmigranterna. Vad säger du kring det? Jag ser det som ett plumpt uttalande från en minister som återigen gör vad han kan för att försöka hota kommuner till lydnad. Det är ju ett uppenbart fall av ministerstyre. Myndigheter ska styras via lagar och förordningar och regleringsbrev från regeringen, inte via direktstyre från en enskild minister. Mm. Och det har ju blivit, ja, som vi pratade om, reaktioner från politiker, det har blivit reaktioner från media på nationell nivå. Men vad säger Staffanstorpsborna om det här beslutet att inte ta emot de här kvotflyktingarna? Ja, det är väl såklart en blandad bild även i Staffanstorp skulle jag tro. Vad som är ganska tydligt i Staffanstorp, och jag tror inte det skiljer sig från övriga landet, är att det finns en stor folklig majoritet för att man ska ta emot färre flyktingar. Och då kanske inte primärt ukrainska flyktingar utan just utomeuropeiska flyktingar. Jag tror att svenska folket och naturligtvis även Staffanstorps kommuninvånare ser att det är viktigt att försöka hjälpa de flyktingar som finns i vårt närområde, det vill säga de som nu flyr från kriget i Ukraina. Och då är det nog ganska logiskt att man pausar eller stoppar flyktingar från Mellanöstern till exempel eller Afrika. Vi har ju tagit emot flyktingar. Vi har också varit tydliga med tidigare år att vi inte bygger barackbostäder eller uppför getton i Staffanstorp. Utan då ska det vara på ett sätt som går att integrera. Och det har vi för få lediga bostäder till att mäkta med. Och vi har ju placerat ensamma män i husvagnar och vi har säga att andra människor där det finns lediga bostäder, det kan vara till exempel i andra kommuner, och en del har hamnat i Staffanstorp. Så det har sett lite olika ut genom åren. Mm. Om vi går tillbaka till lite här med reaktionerna, för det har ju som sagt blivit en väldigt stor grej. Annie Lööf gick ju också ut och sa att Staffanstorp stänger dörren för 4 kvotflyktingar och att det här är skamligt. Vad skulle du svara Annie Lööf på det? Alltså det här handlar ju inte om 4 kvotflyktingar, givetvis inte, utan då fördummar man ju debatten. Utan det här är ju så att Staffanstorps kommun har ju fått ett kommuntal som årligen brukar ligga någonstans mellan 40 och 50 flyktingar. I år ska vi dessutom ta emot nästan 250 ukrainska flyktingar. Att de sen inte kommer alla på en gång, en enda gång på året, det begriper nog de allra flesta utom ett antal politiker i Stockholm kanske. Utan att förlöjliga debatten till att det skulle handla om 4 flyktingar, det blir barnsligt tycker jag faktiskt. Och man tar lite grann sakfrågan, eller man kommer bort ifrån sakfrågan som är att Sverige har tagit emot alldeles för många flyktingar genom årens lopp. Och det är väl dags att vi tar emot betydligt färre flyktingar nu, tycker jag. Mm. Och du säger det här att Anne Lööfs
uttalande där som att förlöjliga debatten eller fördumma själva frågan. Var skulle du säga att Annie Lööf placerar sig själv på den politiska skalan idag? Ja, det vet inte jag. Det vet knappt väl hur hon själv är heller. Hon pratar ju om den breda mitten och hon verkar vara rätt så ensam där. Men tydligt är ju att hon sitter i tryckt i knät hos Socialdemokraterna. Och där får hon väl sitta och kanske äta en högerskola, jag vet inte. Men lite avslutningsvis, ni nobbar ju Migrationsverket och om flera kommuner skulle bli inspirerade av det här, är ett ord man kan använda, och gör samma sak, så blir det ju svårt för, eller väldigt svårt för Migrationsverket att placera ut de här kvotflyktingarna i kommuner överhuvudtaget. Tror du att det här är någonting som kan ske eller som kan bli ett problem runt omkring olika kommuner i Sverige? Jag tror inte att det är fler kommuner som följer efter. Det brukar inte vara så många kommuner som hoppar på Staffanstorps linje, tyvärr. Men någonstans så tycker jag väl att regeringsformen, vår grundlag, den pratar ju om det kommunala självstyret som en av de viktigaste parametrarna i vårt sätt att styra vårt land. Och någonstans så är väl summan av kommunernas förmåga det som borde utgöra migrationsvolymen, den totala migrationsvolymen. Så att det blir ju märkligt när man får en migrationsvolym utan att kommunerna får tycka till om den. Så att jag välkomnar väl i och för sig att fler kommuner tar bladet från mun och redogör för hur man ser på det. Det finns säkert de kommuner som vill ta emot flyktingar. Det finns också kommuner som likt Staffanstorp har svårt att ta emot allt för många flyktingar. Då får vi se om andra kommuner runt omkring i Sverige tar blad från munnen och följer efter Staffanstorp. Men stort tack för att du var med här på Riks, Christian Sonesson, som är kommunalråd för Moderaterna i Staffanstorp. Tack själv. Och tack för att ni har tittat.